Hej allesammans och välkomna tillbaka till årets minsta Rituals adventskalender. Rituals har i år släppt 3 stycken adventskalender och det här är den lilla busen. Jag har också idag öppnat den största adventskalendern från Rituals som är ny för i år. Och så småningom så kommer också mellanstorleken. Tyvärr så försvann den i lilla paketet på väg hem till mig, men den kommer. Och jag gör precis som alltid, för att jag vet att ni älskar Rituals, tävlingar med samtliga adventskalender från Rituals. Så i den stora videon med den stora kalendern så har jag också tävlat ut en sån. Och i den här videon så tävlar jag alltså ut en sån här. Så, jag hoppas att ni är taggade. Den här kostar 700 någonting kronor och är värd ungefär det dubbla. Med andra ord, älskar man Rituals så är det ett bra pris. Men det är inte det bästa värdemässigt. Men det går inte heller riktigt att säga att den inte är värt det. För att om man älskar produkterna så kommer man att älska de här kalendrarna. Rituals gör alltid väldigt, väldigt vackra, väldigt estetiskt vackra kalendrar. Och de gör alltid otroligt bra kalendrar som alltid säljer jättebra. Så ska ni ge bort en bra present, gå bort present, födelsedagspresent, kalla det vad du vill innan december, så är det ett jättebra alternativ. Och jag tycker också att det här brukar vara en av de bättre kalendrarna i den här prisklassen. Med det sagt så brukar Rituals ha lite en liten tendens att lägga i mycket saker som en handske, en nagelfil, ja, du vet, lite sånt skit. Och jag hoppas verkligen att de inte gör det i år. I år är de så jävla fina. Den stora var guldig och blå och den här är blå. Och den andra är också guldig och blå, men åt andra hållet än vad den största är, om man säger. Jag hoppas att den kalendern kommer snart så vi kan göra en liten jämförelse. Vilken utav, vilken utav adventskalendrarna som är finast egentligen. Men så här ser den alltså ut, den här lilla busen. Och sen så kommer då de här grejerna, du vet, så att det ska se ut, sätta på sidan. Det kommer inte göra nu då, för att det ska se ut som ett träd. Men alltså kolla vad fin den är i år. Jag är så jävla taggad. Alltså det är alltid så roligt med Rituals, tycker jag. De gör alltid så roligt att ta bort den här toppen också, för att den inte ska åka ner. Nu är den här ganska högt upp, ni ser ju inte här eller? Nej, men det gör inget. Jag kan bara göra så bra som jag kan. Men glöm inte bara att prenumerera om du älskar att titta på mig eller skönhetsadventskalendrar i allmänhet, för att jag öppnar över 100 stycken alla år och i år är det inget undantag. Så låt oss öppna den här, det är alltså det minsta ifrån Rituals. Så glöm inte bort att tävla, det är väldigt väldigt simpla regler för att tävla om adventskalendrarna i år. Vi börjar med, oh nej, nu börjar det hörni. Det här är den första adventskalendern jag öppnat i år. Som verkligen är så här, jag vet att den här kommer bryta av mina naglar. Så jag tar min lilla trusty pincett. Den här pincetten har jag haft så många år att jag tror att den har varit med på varenda säsong av adventskalendrarna. Den görs inte längre, men den är livet. I lucka nummer 1 så har vi ett litet ljus. Oj nej. Nu börjar det. Yes. Gud. Det här är deras suede vanilla ifrån deras private collection. Alltså jävlar, den här luktar gott. Det är som en söt, lite kryddigare vanilj. Helt fantastisk. Jag sa det, jag måste ta reda på om det här är permanent i Rituals. Eller alltså om det finns liksom en hel serie. Eller om det bara är ljusen eller vad det nu är. Men alltså Rituals, I'm gonna need all of them. Det luktar så jävla gott. Jag ska tända den idag. Okej, lucka nummer 1. Ett ljus. De har ju alltid sina 4 ljus. Alltså alla år har alltid kört på det. Och jag tycker om det konceptet. Jag har hittat många nya favoriter tack vare det. I lucka nummer 2 så har vi Ritual of Gin. Gin. Deras Sleep Serene Foaming Shower Gel. Fredrik, min festman och livspartner, älskar den här doften. Och jag tycker också att den är jättehärlig. Men han älskar den här. Alltså han kan typ bli så här: kan jag få ta alla? Jag bara, ja det får du. Och det här är då 50 millan, alltså typ en halv size, inte riktigt ens. Superbra att ha med sig när man åker någonstans och så. I like that. Som sagt, det här är ju ändå bebiskalendern. Så jag förväntar mig ganska mycket small sizes. Jag ser ingen lucka som ser exakt ut som en nagelfil. Så man kan ju hoppas att vi slipper den jäveln. Lucka nummer 3 var här under lucka nummer 1. Min favoritserie. Ifrån Rituals. Nu ska vi se här. Det är deras Ritual av, alltså jag kan aldrig säga det här, men det är den röda serien. Någon dag ska jag försöka. Den dagen är inte idag. Det är den röda serien i alla fall. Och det här är deras Nourishing Rich Body Oil. Ljuvlig, alltså ljuvlig är den här. Den här doftar fantastiskt. Alltså jag vet inte ens.
Det står bara Indian Rose och Sweet Almond Oil. Jag vet inte om jag tycker att det är någon rosdoft. Men det är en Indian Rose, så det kanske doftar annorlunda. Det kanske är en speciell typ av ros. Jag tycker inte att den doftar klassisk ros, om ni förstår. Absolut ljuvlig, helt ok produkt, alltså själva den här oljan. Men annars är ju duschmossen och allting i den röda beroendeframkallande. Fyran har vi här nere, är det också ljus då eller? Jajamän. Fan, man kan ju sina grejer när man har öppnat några kalendrar några år. Jag tror att jag har öppnat Rituals adventskalender i 6 år. Det här är Sweet Jasmine. Det är en fruktansvärt härlig jasmindoft. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Den är superhärlig verkligen. Nej, men alltså, jag känner ju igen luckorna. Strukturen på de här kalendrarna ser ju likadan år efter år. Och det är ingenting negativt. Alltså det här är alltid stabila kalendrar. Och jag älskar det mörkblåa i år alltså. Holy schmoly. Använd inte dina naglar. Min nageltjej är utomlands. Så jag hoppas inte att mina naglar går sönder innan hon kommer hem. Men du vet, de är bra utväxta nu och det är en månad tills hon kommer hem. I'm scared. Så jag ska försöka inte bryta av dem. Och ska jag bara öppna 100 adventskalendrar då och så. Det här är någonting som är väldigt nytt för mig. Eller det är helt nytt för mig. Det här är Rituals av, det är den röda serien igen då. Snälla, hur ska jag uttala det här? Kan någon lämna mig en fin sån här, krusiluller, du vet hur man uttalar saker. Det här är i alla fall deras coconut milk bath. Och innan har jag ju då inte älskat att få badgrejer, för vi har ju inte haft badkar. Men nu har vi flyttat i år sedan förra adventskalendersäsongen. Och vi har badkar nu. Det är litet och badrummet är fult som fan, men det är ett badkar. Och I'm very excited to try this. Kanske redan ikväll, vet ni vad. Ni vill inte ens veta vad klockan är när jag spelar in det här. Klockan är alltså 11:15. Om några timmar när ni äter frukost, då har ni de här videorna framför er. För det är bara så jag jobbar, hörni. Men, jätteroligt med en badprodukt. Gud, jag har något i näsan här. Alltså, det är inte i näsan, det är... Fem av det i alla fall. Lucka nummer 6 är här längst upp. Så, jag ska bara komma in i den lite. Våld löser allt. Ifrån Amsterdams collection. Jag var ju på House of Rituals i våras när vi var i Amsterdam, så jävla fint. Det här är i alla fall från Amsterdam Collection, deras body mist. Och den här doftar ju då, oj oj, precis som att man är i ett hav utav tulpaner. De har lyckats, om man älskar tulpaner så kommer du älska den här. De har lyckats att verkligen få tulpandoften i de här att inte verka syntetiska. Jag har aldrig doftat på en parfym, doft etc. som doftar så otroligt jävla likt en tulpan alltså. Sjukt trevlig body mist. Jag ser nu en stor lucka här längst upp. Använd inte naglarna då. Åh nej. Åh, tråkigt. Det här är Cooling Shower Gel i sportserien. Och det här är ju, jag tycker det är lite som sagt, jag har sagt det förut. Jag kommer säkert säga det igen. Luktar jätteilla, min fästman kommer gilla den här. Det här är alltså typ deras mansserie, eller sånt som är mer traditionellt marknadsfört till män. Och jag tycker det är tråkigt. Alltså, ja, jag tycker att det är tråkigt. För det första, för att jag är väldigt traditionellt kvinnlig i doftvalen. Desto sötare, blommigare, desto bättre. Och då är inte det här någonting för mig. Med det sagt så har de flesta av oss en pappa eller partner eller bästa kompis eller någonting som kanske skulle uppskatta den här. Men om jag öppnar en adventskalender till moi, så vill jag att grejerna ska vara till moi. Och inte de runt omkring mig. I'm selfish like that. Men ja, I don't care. Jag har en festman, jag har grejer så att det räcker. I'm fine. Bara I don't like it. Då tycker jag... Ja, det är så tycker jag. Plus att alla Rituals andra grejer är ju inte för kvinnor utan marknadsfört till alla, vilken doft du än gillar liksom. Det här är i alla fall Ritual of Karma, deras Mild Body Scrub Paste. Den har vit lera och vitt te i sig. Scrubbly scrub. Very nice. Hittills en trevlig mix av produkter. Väldigt bra storlekar, som sagt, den här kalendern är inte, det är mycket pengar ja, men för att vara en adventskalender så är den inte jättedyr.
Så jag förväntar mig som sagt inga storstorlekar. Sen har vi Glow i deras ansiktshudvård. Som jag har recenserat på min kanal, det finns fulla videor med alla mina tankar om Rituals ansiktshudvård. Men det här är deras Glow Radiance Anti-Aging Day Cream. Kommer inte ihåg om jag har testat den här. Tveksamt alltså. Jag har testat Glow Serumet så, men jag vet inte om jag har testat den här. Jag minns faktiskt inte. Ja, annars brukar jag minnas allting, men nej. Eller ja, minnas allting menar jag skönhetsprodukter. Jag vet knappt vad jag åt till frukost. 10, här är en liten buse här, det är väl en ampull då. En liten tvål har vi fått, ja det är klart vi ska ha en liten tvål. Det här är soapbaren i Ying igen. Secret Lotus och Jujube. Och de här luktar så jävla gott alltså. Älskar det, problemet är att jag tycker att de här är så små. Oj vad gott den här luktar. Åh jävla, jag tar tillbaka allt. Men det är ju trevligt. Alltså jag, ja, det är nice. Som sagt, man är ju generös nu när man börjar öppna adventskalendrar. Det är ett smart drag för företag att släppa adventskalendrar här tidigt. För nu är jag fortfarande pepp och inte så kritisk och bara, jag bara fått 12 nagelfilar. Så då är det fortfarande roligt att få allt liksom. Men den här luktar sjukt gott. I like that. Vad var vi på nu då? Var det 10? Då är det 11. Han är nere. Då är det ett ljus till. Yeah, oh nej, The Garden. Jag tycker inte den luktar gott. Min syster älskar den här. Det är en, det doftar väldigt grönt. Ljuset är, ja, Savage Garden heter det. Gillar man, du vet, det här typiska att lukta som en trädgård utan blommor, om ni förstår den typen av grönt. Då kommer det tycka om den här, men den är inte för mig. Men, I think you will mostly really like it. 12:an då? Åh, där kom den. Alltså varför Rituals? Det här har inte jag någon tid och någon ork för längre. Det ser jag att ett, jag vill inte ha fler såna här jävla fucking skrubbhandskar. 2, jag vill inte ha en fucking skrubbhandske. Ge mig 2 om du ändå ska envisas med att få den här. Då vet jag vad så här bara, det är nog ingen nagelfil här i. Och så lurar han mig med den här jävla handsken. Jag tänker inte diskutera den mer. Jag är över det. I'm done. Jag fattar inte företag som fortsätter envisas med dessa fucking utfyllnader. Den här har spruckit, ska jag säga nu direkt. Den här är tyvärr varit öppen. Det är också Rituals of Mare i hela kalendern. Men det här är i alla fall deras, etiketten såg inte så fin heller, shit happens antar jag. Det här är i alla fall den serien som jag tycker minst om på Rituals, men den är otroligt omtyckt. Det är Ritual of Mare, det är deras apelsin, eller citrus, cedarwood doft. Alltså jag, varje gång jag säger att jag inte gillar den, folk bara, oh my god. Och det här är då en liten shower gel. So it's a no for me, but it's a yes for most of you. Sen tar vi Fjorton. Har vi fått lite biodegradable cleansing wipes. Det är med moringa och holy lotus. Lotus. Och ett pluspoäng för att de är biodegradable. Svinbra. Jag är inte ett så big fan utav sminkborttagningsservetter. Klockan är så sen när jag spelar in det här. Inte så big fan utav sminkborttagningssemester, eller semester. Servetter. Men it works in a pinch. Och jag har använt dem här någon gång. Jag tror att många tycker om dem. Klockan är nu väldigt sent och det börjar bli fjantigt. Jag brukar prata om att Ritual av Sakura inte funkar så bra för mig. För att jag får väldigt lätt migrän av den här doften. Men det här är deras shampoo, volymshampoo. Jag visste inte ens att de hade shampoo och balsam i de här serierna. Hoppas att vi får, hur såg den här luckan ut? 16, det kan komma i nästa, jag ska testa och se om jag har rätt. Ja, då pratar vi om dem i tillsammans. Men det här är alltså shampoo och balsam. Jag är lite rädd för att den här doften som sagt har gett mig väldigt mycket migrän tidigare. Men jag skulle gärna testa shampoo och balsam ifrån de här. Jag tror jag får göra det ändå. Gud vad roligt, alltså de här doftar ju fantastiskt gott. Jag är bara så rädd att det kommer trigga min migrän lite. Men alltså wow. Har någon testat de här shampoo och balsam varianterna? Det måste vara relativt nya för mig. Det känns som att Rituals har släppt otroligt mycket nytt. Som inte jag alls har hängt med på sista året känner jag nu. 17. Och då pratar jag också ifrån, den här är jättebra.
Då pratar jag också då från erfarenhet av den större adventskalendern som jag öppnade. Att det var mycket saker där som var nya för mig, vilket var jätteroligt. Den här är jättebra däremot. Det här är en hårprodukt som jag har testat. Det här är deras mask som vanligtvis kommer i en betydligt större förpackning såklart. Det här är keratin och argan oil. Mitt hår blir så mjukt av det här. Jag gillar det jättemycket. Och luktar också fantastiskt gott. Gud vad roligt, den här ska jag definitivt lägga i min. Jag har typ en liten reselåda med resestorlekar som jag använder när jag åker någonstans och så. Så jag slipper ta med mig fullstorlekar. Älskar, jätteroligt. I love that for us. Nu är det väl ett litet ljus igen då, eftersom det är Nullo. Ja, Precious Amber. En riktig rik och härlig. Helvete. Jag kan ju inte ta ut de här utan att stoppa i naglarna i dem liksom. Jag satte nageln rakt i. Men det här är alltså en riktig rik och kryddig amber doft. Jättetrevlig. Alltså Rituals gör, jag tycker typ att det är Rituals absolut stabilaste kategori. Alltså hemdofter, ljus och så, de är så jävla stabila. Vill ni ha något till hemmet så är det Rituals the place to be alltså. Riktigt nice, 19 har vi här borta. Här har vi en, åh nej, en till shower foam i mans. Hatar att säga mans och kvinns dofter, förstår ni? Men det är ju det det marknadsför till, så jag säger det nu i alla fall ändå. Fredrik kommer säkert att bli jätteglad. Jag blir däremot inte så jätteglad. If I'm be honest, alltså shower foamsen ifrån Rituals är något av det absolut bästa som jag vet. Och nu har jag fått två stycken av Fredriks, liksom. Ah, gingen är ju i och för sig jävligt nice, men ja. Ah, älskar dock de storlekarna att resa med, de är sjukt dryga och väldigt bra. 20, det betyder att vi har 5 stycken kvar. Vi har fått Ying igen och deras Instant Care Hand Lotion. Jag tror bara att jag har testat balmet, inte lotionet. Det kanske jag får för mig att göra, men som sagt den här doften är fantastisk. Det är, vad sa jag nu att det är, jag kan inte de här i huvudet. Lavendel och Sacred Wood. Väldigt, väldigt trevlande, väldigt, väldigt lugnande doft, alltså typ så här. Avkopplande doft. 21. Åh, vad är mina röda grejer? Rituals, ni brukar ju ge mig så mycket av mina röda, jag brukar klara mig flera månader. Det här är i alla fall Ritual of Mare igen, som sagt, jätteglad för er skull, jag vet att ni verkligen tycker om den här. Det är Loving a Body Cream. Super nice, Sweet Orange och Cedarwood. De här bodycreamarna är ju magnifika. Åh, den här luktar fan gott. Jag kanske inte har testat en sån här apelsin på länge, du vet, dofter och sånt ändras hela tiden. Men den här, de är rika men de är inte speciellt feta, förstår ni vad jag menar då? Så de sjunker in fort men ger en djup återfuktning, så jag tycker de är nöjs. Om några av mina familjemedlemmar ser de här så önskar jag mig lite saker ur den röda serien i julklapp. Säg det till Fredrik. 22, det brukar finnas så mycket fina julkit från Rituals. Kan Fredrik köpa till mig sen ni? Nu ska vi se här. Sen har vi fått Refreshing Spray. Och det här är alltså en produkt som alltså jag sa det tidigare när jag pratade med om och med Rituals. Så shit alltså, de har släppt massa laundry grejer alltså för tvätt och sånt. Jag har inte alls sett med på det. Och det här är alltså en i Sakura-serien igen som jag kan tyvärr inte använda då. För att fräscha upp sina kläder mellan, ni vet, att man har använt dem och inte dags att tvätta kläderna än. Super nice, jag har det från andra märken som jag använder hela tiden. Alltså det som sliter mest på kläder, punkt, är ju att tvätta dem för mycket eller för hårt eller för ofta. Och kan man minska det så tycker jag att det är käckt, sörni. Åh nej, vad var du? 22. Har vi bara 2 kvar? Usiga gafflar. Åh nej. Åh nej. Okej, det kom en spatel till den här, men den åkte ner. Där kom han ut. Sunny. Ska vi se här, har vi fått en liten mask, Sunny. Det är deras Purifying Charcoal Wonder Mask. Den här är hård AF, kan jag säga. Den här är rivig, alltså. Ingenting for the faint of heart, utan det är en exfolierande och djuprengörande mask, men den är hård alltså, så var försiktiga. Vad sa vi nu då? Då är vi på sista eller? Är det rimligt ens? Har jag missat någon? Jag kan inte ha missat nummer 1. Då tar den sista då. Nej, vilken tråkig sista lucka. Rituals, nej!
Oh my god, alltså det här är en jättefin produkt. Det här är Rituals of Karma, deras body oil med skimmer i. 1. Varför får vi den här på vintern? 2. För jag visar liksom inte, jag visar inget mer än så här. Jag vill att gå och ta på mig en ylletröja liksom. Och 2. På julafton. Nej, vet ni vad? Det här är inte min favorit Rituals kalender. Om jag inte misstar mig, för att jag har öppnat så många adventskalendrar för Rituals genom åren. Förra året tyckte jag att de var bra, jag tyckte det var en bra mix. Jag tycker att det är en bra mix mellan typer av produkter. Men det är väldigt, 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 väldigt mycket ying. Jag tycker att det är tråkigt att få de här home, eller alltså mansfokuserade linjerna. För att jag tror att majoriteten av de som köper de här, och majoriteten säger jag verkligen, är ju kvinnor. Som kanske inte vill använda dem, så det gör mig lite opepp. Det här är inte en av de bättre från Rituals. Jag kan säga det, spring och titta på den kalendern med den största. Mellanstorleken på Rituals kommer också. Så fort den kommer hem till mig. Men den här lille, den är okej. Älskar du Rituals kommer du tycka om den, men du kommer inte älska den tror jag. Jag tror kanske att jag hade hållit mina pengar och köpt en storlek eller två större från Rituals. Jag återkommer med några typer av tankar på det. På min story och så. På Instagram och sådär. När jag öppnar storlek, alltså mellan de här två som jag öppnat nu. But it's just fine. Tack för att du kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Glöm inte bort att tävla. Alla regler för tävlingen står i beskrivningen. Väldigt, väldigt enkelt, väldigt simpelt. Så hoppas att ni tar er chansen att vinna i en helt egen adventskalender. Som sagt, glöm inte bort att prenumerera. Det betyder jättemycket för mig. Och sen syns vi igen snart. Hej då!